Jesus har förvandlat hela mitt liv. Innan jag följde Jesus 100%, så valde jag att göra andra saker. Men när jag fick möta Jesus på riktigt, då förstod jag vad sann kärlek är, vad sann identitet är. Och jag förstod att jag är ett barn till Gud. Och när jag är ett barn till Gud, så vet jag också vem Gud är, att han är en god far. Och det finns ingen bättre än att vara tillsammans med en pappa som älskar dig och som vill ta med dig på äventyr. Jesus har gett mig sann identitet, han har gett mig hopp, han har gett mig glädje och han har gett mig frid i mitt liv. Så vart jag än går så kan jag sprida det här vidare på grund av att Jesus har gett det till mig.